Yes, kom ut! Ja, Magnus jobbar på högvarv nu. Ja, det är fullt tryck, så är det. Ja, det senaste är att Mike lämnar efter att vi haft en positiv dialog, vi har förstått. Stämmer, det är jättebra dialog med Mike hela vägen och jag pratade med honom för några dagar sedan och meddelade att vi imorgon söndag kommer tacka av honom och önska honom lycka till med framtida val. Ser du fram emot säsongsepilogen imorgon? Det blir speciellt att tacka av Haginge förstås. Ja, nej, men det är speciellt. Det är en ikon i klubben som har varit här i två sessioner och gjort det jättebra. Han har haft det kämpigt de senaste åren så att jag hoppas för hans skull att han får vara på plan en stund imorgon. Det hade varit en häftig upplevelse för både han själv och för alla andra som är här. Vi får se till att få chans. Nu ringer jag. Nu ringer jag. Vi får se vad som händer. Linjen, boys! Hej, höger upp! Kom, folk! Vi får till! Kom upp! Yes! Du fick en liten smäll, det är inte läge att bli... En liten badkaka kan väl inte stoppa en morgondag, tror du det? Nej. Jag skulle ha svårt att se det. Ja. Det är kroppen efter allt som hände igår. Kroppen känns som vanligt. Knoppen var ju lite överraskad över allt som hände igår. Det var mycket som kom på en gång. Vad var mest konstigt? Nej, men det finaste var ju... Den här Haginge-krönikan och dikten, den var ju magisk. Det är otroligt fint gjort av dem. Jag blev jätteglad faktiskt. Det hedrar en gammal gubbe upp sig. Var det kvällslektyren innan det somnade igår? Nej, jag satt framför telefonen en timme och bara kollade allt som hände och sen lägga ner det inför nu. Det var bra att det kom någon dag innan så det inte var dagen före faktiskt. Det var mycket, mycket fint på en gång. Man blev lite rörd faktiskt. Det var fint. Om vi fokuserar på matchen imorgon då. Ja. Vad tror du och vad vet du om din egen roll imorgon? Jag hoppas att jag får chansen att spela en stund på högerkanten. Så får vi se om det blir så eller inte. Men då ska jag springa upp och ner precis som jag brukar göra. Göra ett hårt jobb för laget liksom. Där man är bra på. Eller minst dålig på. Nej. Ja, sen får vi se. Sen är bara kör. Vi möter ett riktigt bra AIK. Så det blir en tuff match. Men det brukar väl vara ganska underhållande matcher här på Bern i alla fall mot dem. Så förhoppningsvis blir det till vår förhör imorgon igen. Ja, och efter lite stökigt skadeår så är du nu fit for fight. Ja, precis. Bra timing. Ja, bättre än inte alls. Nej, jag har haft en tungt nästan 2 år, 1,5 år. Med skadekänningar hela tiden och mycket så. Kroppen har väl sagt till att det kanske är bäst att göra något annat innan vi blir allt för ont och skör liksom. Ja. Så, men det känns bra att kunna avsluta och känna sig jättebra, frisk och fräsch liksom. Det är den, och sen så nu har jag fått jobba med honom i 4,5 år. Snart 5. Så det är klart att ÖSK blir tomt utan honom. Han ingår ju såklart i den kategorin spelare som når kultstatus av en anledning. Så att han kommer bli saknad i omklädningsrummet, på planen och av alla. Men så är fotbollslivet. Startar han imorgon? Ja, det kommer jag göra. Han gör det? Viktigt. Tack. Det är inte ofta du outar sånt. Nej, men ibland. Både tråkigt såklart att det tar slut, men samtidigt lite väl bo med semester. Du var rejält förbannad efter matchen i Norrköping. Ja, jag tyckte det var dåligt. Rakt igenom. Tycker inte folk gjorde det där de skulle. Jobbet var för dåligt. Det är jag mest förbannad på. Så kan man förlora matcher att man har en dålig dag. Sådär, men det får aldrig ske på att vi inte jobbat tillräckligt hårt. Det tycker inte jag vi gjorde. Det känns som att det är viktigt att visa publiken imorgon. När man läser på sociala medier så är det just där du beskriver. Att man tycker inte man ser energin och jobbet på planen. Nej, hur ska ni få ut det imorgon? Det är bara så. Alla spelare får gå till sig själva. Du kan inte spela fotboll utan att jobba. Då håller man på med fel sport. Så det funkar inte. Tycker det är alldeles för många som inte gör det. Det är min åsikt. Så tar vi farväl av nummer 2 imorgon. Ja. Det är sjukt tråkigt. En snubbe som jag har jobbat med där många år. Som blivit en riktigt bra vän. Så min rumskamrat under alla år. Så, det kommer bli jävligt tomt för min del. Jag har nog många roliga diskussioner. Vi är ju vänner utanför så det är inte så att jag inte kommer se honom. Men det kommer vara tråkigt att inte vara omkring honom så mycket som man brukar vara. Men samtidigt, han har tagit det här beslutet förmodligen med en anledning för att han inte... Att han är,
Han har inte energin helt enkelt. Och en då, hel del att ge kanske i andra sammanhang. Ja, han kommer bli grym på det han ska göra. Det vet jag, för han är som personlighet. Så att kommer bli saknad. Men det önskar honom lycka till. Jag kan tänka mig att han kommer vara här nere på en annan träning ändå. Jag tror inte han kommer kunna släppa det helt. Så. Han har lite ADHD. Han måste hålla han har flera bokstavskombinationer, inte bara en. Han har några. Här är ett par som gör sin sista match upp imorgon. Ja. Om vi börjar med dig, Oskar, känsla kring att Robban tackar för sig? Nej, det är skittråkigt, men förståelse för det. Men det var ju 4,5 riktigt bra år, så att, det är någonting man kommer bära med sig länge. Ja. Så nu är det bara att knyta ihop det och göra det så bra för så många som möjligt. Det är många som tackar för sig imorgon, så att göra en bra sista natt med gänget, som jag säger. Ja. Robban, vad kommer du sakna mest med Örebro-tiden? Nej, det är lite för tidigt att säga massvis såklart. Jag har väl jobbat hårt för att ha fokus hela vägen ut här. Och klart att frågan kommer mer och mer. Och jag vet att det är sista matchen imorgon. För den här gången i alla fall. Sen får vi se. Men jag jobbar ju året ut, så jag har faktiskt inte haft så mycket fokus på att göra någon sorts vad ska man säga, sammanfattning av tiden här. Men det kommer ju vara jättejobbigt och vemodigt såklart. Men full fokus på AIK imorgon och avsluta med vinst. Så tar vi resten sen, absolut. Så snackar en professionell. Ja, det är bra. Jag är inte professionell då. Nej, jag tycker inte. Jag är lite besviken. Du är högst professionell. Ja, det hoppas jag. Okej, bra jobbat. Vi gör så att det är samling imorgon 13:15. Matchstart 15:00. Så se till så att ni äter lunch, så att det inte blir att man går upp jättesent och bara äter frukost. Så se till så ni får i lunch. Frukost och lunch. Se till så kroppen är igång. Vi kommer ha Oskar och Gustav, Hagge Lorenz Mike, Brendan Brorsson, Almebäck, Filip Nordin Morten, Alfred Sebbe, Omo Ayas, Nahir Kennedy, Victor och Isaac. Hoppas alla får en bra lördag. Och så ser vi till att ladda det för att göra en bra avslutning på säsongen. Rundar av, det lät som att jag lägger av med fotboll. Nej, men hur svårt är det? Det är mycket för tidigt, en match kvar imorgon förstås. Det blir en match kvar, det blir kul. Fast det kommer mycket folk, det är många som ska sluta, framförallt Hägge. Så jag hoppas det blir något speciellt för honom, speciellt. Om du tittar på de här två åren då? Det har gått snabbt. Det har gått snabbt. Det känns som att det var mitt första år nu faktiskt. Men jag tar med mig goda minnen faktiskt från Örebro. Kom hit, skrev på 2 år. Det var väl målet att jag skulle vara här i 2 år. Axén som hade stor påverkan att jag kom hit. I och med att han har velat ta mig flera år i de olika lagen han har tränat. Nej men... Ska man säga? Vad ser du framför dig nu? Vad tänker du? Jag tänker imorgon, nästa match. Som vanligt, säsongen är inte slut. Nästa match, sen får man ta allting eftersom. Men, nej, men nu är det en match och sen så går vi upp på uppehåll. Så man får vila lite, rensa huvudet och sikta framåt för nästa år. Om du får välja. Det är klart att du anbuden spelar in vad som händer, men vill du ut igen till Europa? Ja, vi får se. För mig, det handlar inte om Europa eller Sverige eller sådär, utan det ska kännas rätt. Viktigt sportsliga ska kännas rätt. Så vi får se vad det blir. Du säger att Axén var en viktig faktor till att du kom hit. Vad är ändå känslan med Axel? Nej, god. Jag har haft god känsla med honom och god kontakt med honom sen jag kom, fast han var andra tränare. Även nu när han har tagit över som huvudtränare. Så jag tror verkligen att han kommer göra bra framöver och kommer säkert se till så att Örebro sätts på kartan. Jag tror att jag talar för många supportrar som har uppskattat det där ut för oss. Det hoppas jag verkligen. Riktigt stort tack. Det hoppas jag verkligen. Jag uppskattar också allt stöd jag fått från dem. Och som sagt, det har varit kul att spela här i Örebro. De kommer säkert se mig på stan framöver. Så det är inget goodbye. Utan man vet aldrig. Har du aktuell för forward? Det är ingen. Jag ska säga Vintrosa. Vintrosa? Vredstorp kanske? First goal! Pa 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 pa! Oh my god! Me. Oh no, you have the candy effect. Yes. Boom! Yes! Yes!
I don't have any stress, you know what I mean? Yeah. You know what I'm saying? You know? I always end up with 3 or 4 goals. What up, people? Who play? The thing goes crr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 
Boom! Vad lind det får vi säga. Ja, va, otroligt. En legend. Hur ofta är det med Örebro? Nej, inte så ofta. Kanske varannan månad. Ja. Det är ju otroligt härligt värld. Det är ju så, jag blir inte ett dugg sugen när jag kollar på match. Men, för att, då tycker jag bara att det var för nervöst och jobbigt. Det var aldrig roligt. Liksom. Men så här när man spelar 4-4 eller något sånt där. Då tycker jag att det ser så sjukt roligt ut. Ja, men det är essensen med fotbollen. Bara ren glädje. Liksom. Ja, exakt. Ja. Det här som man håller exakt på med nu. Det här är ju... För det andra var för nervöst. Jag tyckte inte att det var kul. Liksom. Men det här är ju... Och ändå levererar det så bra i perioden. Ja, väldigt, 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 väldigt sporadiskt. Men det gick ju mycket bättre här än när jag försökte vara i någon annan stad. Det var inte lika bra. Nej. Men jag tycker att alla är, jag sa det till någon förut, att jag tycker att alla är så sjukt duktiga. Alltså de är ju, jag går ofta upp och kollar på Karlberg som ligger i Karlslund det finns inte en chans, tänker jag själv, att jag skulle kunna spela i Division 2. Alltså jag tycker att de har som första touch, men sen så är det ju det här med konstgräset. Liksom. Det är ju, bollen är så nära dem, det är så mycket fina passningar, det går så otroligt mycket snabbare. Det känns som att jag hade inte haft en enda chans. Liksom. Men så, det är otroligt imponerande. Och det här ser ju så... Man blir så glad av det här. Ja. Det är så här det ska vara. Spelar lite gris också. Ja, exakt. Med peggen. Peggen som saknas och skrot. Ja, skrot. Ja, ja. Exakt. Mm. Då är det klart. då är det klart. Och om gingbladen med på det. Så skulle det vara ännu bättre. Ja. Jaha, ståligt sista matchen. Ja. Tjena. Nej, inte så. Jo! Code of conduct. Vadå code of conduct? AIK kommer att köra över oss. De kommer bara krossa oss. De jävla råttorna. 0-5. Du är på bra humör. Ja. 0-5 kommer det bli. Vad händer för er nu efter imorgon? Vad gör man då? Kommer vi att klia oss i naveln resten av året. Nej, det kommer vi inte. Jo. Du får nästan presentera dig själv här för Ösko TV. Jag heter Oliver. Ja. Och vem är din pappa? Lorentzson. Vad känner du på? Lirar du fotboll själv också, eller? Ja. Ja. Och nu är Ösko ditt lag, eller? Ja. Börjar bli. Du får inte säga något annat. Nej. Jag såg en bild på er igår. Ni låg och bubblade i... Det var skönt, va? Ja. Vad har ni gjort i helgen? Är ni här i hela familjen, eller? Ja. Vi var på Gustavsvik i torsdags. Och vi åt då. Sen på restaurang. Vi gick ut och åt. Men du, såna här restauranger och bad och sånt. Det har ni inte i Södertälje? Bad finns det, ja. Ja, men det är inte lika bra bad, va? Nej. Ska du inte övertala pappa att komma hit, då? Jo. Det är bra. Tack så mycket. Du, har du mobiliserat brorsansläkten, eller? I omröstningen? vet du vad som pågår? Nej. Omröstningen är inte stängd, men du är jävligt bra till. Ja, det var mamma som lade ut på Facebook. Så jag är inte delaktig i det där faktiskt. Ja, det är bra. Vad säger du? Det är en match kvar nu, men om du får säga någonting om säsongen som har varit. Jävligt kul. Vadå? Får jag inte vara med? Va? Vad fan, kaffe med? Ja, och jag tog Anna med jävligt bra faktiskt. Oj, jag har kört extra. Nej, men sjukt kul att jag har fått spela så mycket som jag har fått. Han lyssnade inte på mig i januari. Vad är styrkan med brorsan att han har tagit sig 7 år, ska jag säga, Oskar, för det var lite seriöst? Karaktär. Jag sa det i, jag tror det var februari. Jag tror att när jag och Hagge körde någon från sportklubben, att det finns två som två juniorer som visar mer än vad någon annan har gjort under min tid här. Det var Arre, var en av dem. Så vi inte sätta press på den andra, för han kommer bli bra, men han inte riktigt är det. Men det är så är det, i karaktär.